Varje tid har alltid haft sina yttre hot som lurpassat bakom hörnet. På 1800-talet oroade sig Karlstadborna för översvämningar, bränder och kolera. Att staden skulle återuppleva en del av detta under 1950-talets sista år var det nog knappast någon som trodde. Det är sekelskifte år 1900. Lagom till 1900-talet står nya sommarrestaurangen i Stadsträdgården färdigbyggd. Här skulle Karlstadborna mötas under många år för att äta, dricka, dansa och lyssna på musik. Det är ett populärt ställe som skulle dra mycket folk ända fram till 1959. Men på hösten samma år tog allt ett hastigt slut. Den varma getingsommaren 1959 är det många som minns. Kanske mest för att Ingmar Johansson blev världsmästare i boxning. På våren hade Karlstadborna stått vid Stadshotellet och bekymrat väntat på att Klarälven skulle dränka stan med sina väldiga vattenmassor. Men inget hände. Sen kom hösten och pyromanbränderna. I hela Sverige talade man om de svåra bränderna i Karlstad. Under sensommaren är det inte lätt att vara ensam man och vandra runt på stans gator sena kvällar och nätter. Folk är på sin vakt och alla är misstänkta. Efter att ha anlagt över 20 bränder i stan står han där framför restaurangbyggnaden i Stadsträdgården. Klockan är 11 på kvällen, onsdagen den 16 september 1959. I polisförhören berättar pyromanen hur han klättrar upp för ett träd, upp på taket och in genom en olåst taklucka. Han lyser sig fram genom köksavdelningen med ett avbränt stearinljus. I ett klädskåp fullt av gamla förkläden anlägger han den första branden. Sen går han runt i hela byggnaden och tänder små brasor här och där med hjälp av gamla tidningar. Han känner huset väl eftersom han lekt där som barn. En stoppad stol antänds. Ett draperi fattar eld och snart brinner hela byggnaden. Själv tar han sig ut samma väg han kom. Och för säkerhets skull stänger han takluckan bakom sig för att det inte ska synas att det ryker. Tre brandkårer bekämpar branden, men elden har segrat för länge sedan. Nästa dag ligger allt i aska. Som ersättning för den gamla restaurangbyggnaden får Karlstadborna Sandgrund. En ny epok i stans nöjesliv börjar.